Hej, jag heter Karl-Petter Thorvaldsson och jag är ordförande för LO i Sverige. Den viktigaste uppgiften för Sverige är att skapa full sysselsättning och se till att vi får jämlika och rättvisa förhållanden. Fakta visar att sysselsättning och jämlikhet är intimt förknippad med förväntad livslängd och hur bra våra samhällen mår. Om vi till exempel rangordnar de länder i världen som klarar den ekonomiska utvecklingen bäst så har de jämlika förhållanden. Det är därför de nordiska länderna klarar sig så bra i internationella jämförelser. Om bara jämför till exempel Sverige med USA så kan vi i Sverige förvänta oss att leva i 81,5 år medan man i USA kan förvänta sig att leva 78,5 år. Och det här innebär också att medborgarna i Sverige känner att de kan leva trygga liv. I USA känner många fler medborgare att de lever i otrygghet. Men under de senaste åren har den utvecklingen brutits. Och vi måste fråga oss, varför blev det så? Vi har ända sedan 1800-talet kämpat för att förbättra levnadsförhållandena för våra medlemmar. 1919, 8 timmars arbetsdag. Familjerna fick mer tid för varandra och med sina barn. Eller som ni ser i början av 60-talet, när vi avskaffade de orättfärdiga kvinnolönerna i avtal. Eller när vi i början av 70-talet nådde så att alla fick 40 timmars arbetsvecka. Steg för steg har vi jobbat för att förbättra livet för löntagare på den svenska arbetsmarknaden. Det svenska facket har visat att vi kan leverera. Den svenska modellen har visat sig fungera bättre än alla andra modeller. Men de senaste åren så har ojämlikheten börjat öka i Sverige igen. Klyftorna dras isär. På sikt så kommer detta att leda både till att hälsan för de som har det sämst ställt blir sämre. Men också att konkurrenskraften försämras och den svenska modellen undermineras. Och den fråga du måste ställa dig, det är vilket Sverige vill du ha?